Get it done now. Kodkräsfyran. Ja, jag har kommit in i kodläge. Vad är det för kod här? Viktor, ring klockan på den dörren. Vi ska se här, jag ska kolla här. Oj, det är sexa på den panelen som måste vara alla. Hejdå. Det lät som en dålig... Det lät som en dålig band. Vatten.